Hej och välkomna till Vimec Academy. Jag tänker vi ska gå igenom hytten, reglage, knappar, styrenhet. På den här sidan, vänster sida, har vi en hel del knappar och reglage. Här har vi huvudströmmen då, som man kan slå på. Färdigbelysning, nödstopp, bakre vindrutetorkaren där och arbetsbelysning runt maskin. Här har vi fläkt, AC och värmereglage. Och så har du möjlighet att koppla in dina elektroniska utrustningar som du har med dig. Det du ska tänka på runt värmereglage är att ställa in önskat fläktläge och värme då du lämnar maskin. För då värmen startar så kommer de här måste vara på. Alltså i önskat läge. Så om man har ställt den här på kallt så då blir det inte så varmt inne i hytten. Så det kan vara bra att tänka på. Här nere har vi då ett reglage på golvet. Den här lilla pedalen. Och det är fram och back. Så om jag transporterar mig och håller på att gallra så känner jag att oj, nu måste jag gå åt andra hållet tvärt. Bara en liten stund. Då håller jag nere den. Maskinen ändrar riktning. Då har jag släppt den. Så går han tillbaka till föregående riktning som jag körde. Om vi tittar då här nere igen så har vi då bromspedalen. Den här. Och gas. Snurrar vi då runt här så ser vi att vi har broms och gas även på den sidan. Den metalliska är broms och den svarta är gas. Jag tänkte då vi ligger inne på panelerna här så kan jag ju prata lite grann om de här luftventilerna här som sitter både här och här på den här sidan och fram. Se till att de är öppna och är riktade dit ni vill ha luften, för då kommer det att defrosta bättre om ni kör värmaren. Så det är inte alls dumt att tänka på. Ja, det var lite grann om knapparna på panelen. Då tänker jag vi ska gå in på knappar på paletter. Det här är driver on board. Men för att kunna aktivera den så måste dörren vara stängd. Här har vi automatiskt arbetsvarv, I och U då. Den här knappen är inte aktiv än. Här har vi kranspetsstyrning om man har den funktionen på maskinen. Den här maskinen har inte tack vare någon FC45 då. Boggystyrning. Man ser en liten symbol där. För att kunna ändra säte. Och hög- och lågväxel. Hög- och lågväxel kan man bara ändra då man sitter i färdriktningen. Inte då man sitter i arbetsläge som jag gör nu. Här har vi variabelt lastutrymme. Då håller man ner den här knappen. Och så kör man på vippan på vänster hand. Så har man då optionen att man har variabelt lastutrymme hydrauliskt. Så då ändrar man det så. Här har vi stabb av och på. Och då kan man frigöra stabbcylindrarna. Och sen manuell körning av boggystyrning vänster höger. Och den kan man när som helst köra. Även om man har i automatiskt läge så kan man ta över och köra den. Men om man då har i automatik så är det så finurligt att där jag släpper knapparna så går den automatiskt tillbaka och följer midjan och maskinen. Så för den här maskinen spårar ju 100%. Den är otroligt smidig i terrängen. Här på det här vredet då på höger hand, där svänger man maskinen. Och här har man då lyft, sänk, rotator, höger och vänster. Och öppna och stäng grip. Har vi där. Ska vi då titta på vänster palett. Jag kan vrida den lite grann så ni ser bättre. Så vi torkare. Och då pratar vi i färdriktningen framåt. Spolning. Nej, tvärtom här. Ursäkta mig. Spolning och torkare. Helljus och tuta. Diff. Fram och bak. Och så fram och bakväxel här. Vi ser reverse and forward. Tryck in bägge knapparna. Då får man neutral. Och här har du olika arbetslägen på maskin. Så du har skog 1 och skog 2 i bakåtvänt läge.
Och i framåtvänt läge, alltså i färdriktningen mot huven, så har du skog 1, eko och vägläge. Här har vi varv för att ställa in varvtal, arbetsvarvtal. Och det är ju steglöst. Då håller man in den här knappen här. Och så tar man på höger vippa uppåt eller neråt, så kommer arbetsvarvet att ändras. Men för att man ska höra det så måste aktivera arbetsvarven. För då hör man ju hur man ökar och stänger och sänker. Ja. Och den här knappen får vi inte glömma då vi kör i trafiken. Det är ju blinkers. Tack!